har varit försvunnen. Jag har rest. Jag var tvungen att sticka iväg ett tag. Har du varit orolig? Nej. Du klarar allting. Alltså. Hur var det med den nya för Bjurman? Han är okej. Det är okej. Och din omyndig förklaring? Du behöver inte oroa dig för mig. Jag ska ta i tur med den. Det är inte ditt jobb längre. Jag är för gammal, ja. Jag är för gammal. Jag är dum gubbe. Mm, det är du. Du är verkligen en dum gubbe om du ska tänka så där. Tjena Erik, är du ute och går? Det här är vad jag vill. Och det får inte öppnas före min död. Men varför just idag? Ja, varför dansar du idag och inte imorgon? Nej, nej, det är klart. Men Erik, ja, du vet att jag vet att det inte är bevittnare. Men du är advokat. Och jag har skrivit det. Okej, okay, jag ska ta hand om det. Egendomlig kam. Okej. Erik. Vad kan jag göra för dig? Jo, jag kommer ut av arkeologiska intressen. Jag gör på er. Arkeolog. Hej, hej. Ett hål i marken. Ett hål? Nu kan det här hålet, det kan ligga var som helst. Det kan ligga i skogen, det kan ligga ut på gärderna. Men eftersom jag antagligen blir uppgrävd sedan jag blivit nergrävd, så låt oss hålla oss kring sanktuariet. Vi har några fina platser här borta, annars. Det är skuggigt och fint, det är skuggigt och fint. Så. Jag behöver inte mycket, inte. Jag ska ligga så stilla, så stilla, så stilla, så. Ja, vi står och tar igen oss. Jag tror att det är ute och tjuvfiska, ja. Tjuvfiskar vi? Nej, inte alls. Inte. Varför håller ungen för öronen för? Därför att han fryser av öronen. Är det tillåtet? Morfar, fisken. Va? Vad är det? Ja, jag är så här med ryggskottet. Det är ryggskottet som kör hem mig. Kör hem mig. Albert, jag kan köra på skoten om det har ont. Nej. Kaspar vill precis. Det är så. Du är usel, Mattis. Att ge det på min son för att få oss härifrån. Det är uselt. Jag har inte bett att veta dina tankar om mig. Och jag vill veta när du tänker ge dig av.
Om jag får tillbaka min son så har du mitt ord på att jag ger mig härifrån innan sommaren är slut. Bra. Jag ger dig mitt ord på att du får tillbaka din son innan sommaren är slut. Jag menar att jag ska ha honom nu! Och jag menar att det får du inte. Men vi har fånghålor i Mattesborgen så han har tak över huvudet. Låt det vara det en tröst ifall det blir en regnig sommar. Gråtid, det skulle jag också göra om jag hade ett sånt odjur till far. Nu tiger du, kvinna. För det här skjuter jag. Nå, Mattis. Vi har fånghålor på den här sidan borgen också. Ger du mig tillbaka min son eller inte? Visst. Ja, och i samma stund får du tillbaka ditt barn. Byteshandel förstår du på. Jag har ingen barn. Vad menar du med det? Det är något nytt sattyg som jag hittar på. Här har du din son. För mig kan du inte ge tillbaka något barn. Jag har inget. Men jag har ett. Och jag vill ha tillbaka det barnet nu, Borka. Även om barnets far har blivit mer än lovligt galen. Nå, ska du komma då? Kom! Morfar. Morfar! Gustafsson. Såja. Så som är med sågfjorden. Och tar vi just idag. Imorgon ska du få lite vatten. Nu ska jag ta er. Era små glin. Det här är privat område. Ni har ju för satan kunnat trampat ner mina rosor. Vem är ni? Ja, jag är Gustafsson och jag bor här. Nu undrar jag, vad tusan gör ni i min trädgård? Vågorna, herr Gustafsson. Vågorna. Vad då för vågor? Herr Gustafsson television. Nej, men jag funderar faktiskt på att skaffa mig en. Gör inte det, herr Gustafsson. Bilderna går genom luften. Små elektriska televisionsvågor. De går genom hus, de går genom träd, buskar, blommor, rosor. Speciellt rosor utsatta, förstår du? Nej, men titta där. Det var en vacker rosa Gustafsson har. Va? Vad med rosorna? De tål inte strålningen. De är så känsliga, de där. Alltså, de blommar ut och så här, praktfullt och så där. Man märker ingenting. Och sen? Sen dör de. Ja, bladen skrumpnar ihop här. Vi har sett det tusentals gånger sen. Känn. Jag ska känna här. Ja. Känner ni? Känner ni? Ja. Redan lite strävt, va? Ja. Det finns bara en sak att göra. Skydda dem mot strålningen. Herr Gustafsson ska bygga ett litet tak av stanjol över den där, förstår ni? Ja, tack. Jag vet inte hur jag ska kunna tacka er, men det var verkligen vänligt av er. Nöjet är helt och hållet på min sida, herr Gustafsson. Tack. Lycka till med det där.